Nu kommer berättelsen om Babels torn som vi har tagit från första Moseboken kapitel 11 i det gamla testamentet ur Bibeln. Hela jorden hade samma språk. När människorna flyttade österut fann de en dal i Babylon. Den hette Shinar. Där bosatte de sig. Människorna ville bygga en stad så de använde tegel som byggsten och bäck som murbruk. Ej, vad dumt det skulle vara att bygga ett torn som löpt i himlen. Ja, bror, vilken bra idé. Vi kommer bli kända. Ja, dessutom behöver vi inte vara skingrade över jorden. Schysst. Och så var det historien om hur människorna började bygga tornet. Men Herren trodde att tornet bara var början. Det skulle kunna åstadkomma vad som helst eftersom att alla människorna talade samma språk. Så Gud skingrade till olika platser och skapade förvirring genom att ge det olika språk. Därmed slutade det bygga på tornet. Därför kallas tornet Babel, som betyder förvirring. Ej, skicka tegelstenen. Kom on. Guys, why are you talking so weird? Va? No comprendo. What the fuck? Ej, vad dumt det skulle vara om vi inte... Ej, vad dumt det skulle vara att bygga ett torn som nådde till himlen. Ja, bror, vilken bra idé. Vi kommer bli kända. Ja, och dessutom behöver vi inte vara fingrade över jorden. Please. Skicka tegelstenen. Kom on. Guys, why are you talking so weird? Va? Jag comprendo.